Tjena, det är Hampus här igen. Välkomna till Rollercoaster. Det var ett tag sedan sist jag la ut en del. Och jag ska berätta varför. Det är nämligen så att av någon anledning så typ fick jag inte igång Rollercoaster. Och jag har försökt med att typ patcha dem massa skit, men jag vet inte vad som har hänt. Det står typ att det är något error eller någonting. Men nu har jag äntligen fått igång det igen. Jag fick typ ominställa allting och hålla på. Men ja, så nu kör vi. Okej, vad var vi nu? Det var ett tag sedan jag körde där, så. Total månatlig attraktionsinkomst. Vi måste alltså fixa med attraktionen. Men jag tror jag ska... Oj, shit, vänta. Just det, jag fick ju ta bort det här hopptornet här, för det var farligt, så var det. Just det. Fick jag så här. Skulle kunna sätta en sån vattenrutschkana här först, typ. Om vi kör att en bana så kommer härifrån, och så åker den ner här. Gud, vilken bra idé. Vänta, vi måste hitta en bra då. Ta vad flott det är när det är så kul ut. Okej, kan inte sätta på så länge. Jo, det kan jag. Okej, kan sätta på den där så. Okej. Vattenbaserad transport. Det låter ju väldigt kul. Hur sätter man den här då? Jag tänkte att om man gör att den går ner här uppifrån, ner hit. Det hade varit kul. Vi gör den så, tror jag. Nej, det gör vi inte alls det. Oj, vi sätter den där. Nej, Där blir bra. Så, där får duga. Shit vad det rinner. Sen typ så. Mekaniker 3 funderar på att säga upp sig. Mekaniker, jag älskar dig. För allt i världen. Du får inte säga upp dig. Nu blir du glad. Nu är han glad. Tänkte väl det. Det var väl inte så svårt. Okej, var var vi? Här. Okej. Kan inte gå uppåt här? Det har varit lite dumt kanske. Vad är det här? Det är massa olika specialgrejer här. Man kan lägga till, inte sån vill jag inte ha. Liftbacke står det. Jag vill inte ha liftbacke just nu, men tack så mycket. Eller kanske bra att ha. Går något att ha. Nej, skitsamma. Vi bara gör så att han åker ner här typ. Vi kan göra en sån här kanske. Lite en sån där skruv. Lite en sån skruv. Och sen får den gå så här bara. Häftiga banan. Lät ju väldigt, väldigt kul. Eller häftigt antar jag. Okej, sen ska vi ha en stor sväng. Nej, vi ska ha neråt. Sen ska vi ha sväng neråt vägen. Sen ska vi ha... Så här. Oj, nej! Va? Har jag inte tillräckligt med pengar nu? Oj då. Det har typ aldrig hänt förut. Ja, men det bara flödar in pengar så det... Oj, shit. Det, mina pengar tar ju slut! Jag tror nog visst jag får... Vilket kostar det egentligen? Så, jag skulle kunna göra så att de typ hamnar i det här vattnet istället. Vi testar! Okej, om vi sätter på normaltid kanske. Lådbilstävling, det måste vi ha! Det måste vi ha! Men jag tror att vi ska göra så här, vi öppnar den här. Jag ska bara se vad som händer. Ni behöver inte bli så rädda för mig. Oj, titta här. Oj, shit, aj. Aj. Där är inte ont att hamna. Eller det är inte kul att hamna där. Eller det gör ont, menar. Förlåt att jag är så hes med. Jag vet inte, jag har typ pollenallergi och sen där, det kom inte halsen och så hade det satt sig där och så hade det blivit jättesjukt, men ja, i alla fall. Alltså, pengarna bara försvinner. Pengarna bara försvinner. Jag vet inte vad som händer. Ska man behöva stå i kö till att komma ut? Det känns ju dumt. Lårbilsrally var det nu, va? Lårbilsrally, ja. Tror jag kan sätta det här. Tror jag. Loot, nej. Se om den, vilken kategori den ligger i. Vilda är det nog inte, tror jag. Lugn här. Men var ligger lugna då? Här. Vänta. Lådbilstävling. Ja, men det är ju på sånt där. Jag tror det var liksom riktiga lådbilar. Kolla här. Men det är ju... Det är ett spår. Det är ju tråkigt. Men det är inget. Vi kan ta någon annan. Vi kan ta... Till exempel kan vi ta... Men, har jag go-karts? Jäklar. Det är ju nästan roligare.
Vi bygger något sånt här vanligt först. Jag har inte råd med någonting. Jag har ju knappt råd med det här heller. Jag kan bygga rörelsesimulator. Kan jag göra. Där. Tror jag. Se om jag kan. Sådär kanske. Så, någonting. Det blir nog bra. Bromsarna på hiss 2 går sönder. Du, jag tycker du kan dra dit och kolla upp den där, tror jag. Varsågod. Nu är den på väg. Så, nu är den lagats. Fort det går när man spolar allting. Och shit, jag ligger på minus 37. Oj, alltså pengarna bara ryker och ryker. Jag fattar inte. Nu öppnar vi den här och ser om det är någon skillnad. Tycker nästan det, alltså. Den ska vara lite äventyrlig. Är inte den? Jo, den visst. Det är nog bra. Jag kan inte bygga någonting bara för att den här är under. Vad gör vi då då? Vad gör vi då då? Ska vi öka priserna på hamburgaren kanske? Jag vet inte om det kommer hjälpa någonting, men det är inte att typ ingången har gått sönder igen. För så var det ju sist att det var, man kunde inte gå in. Nej, det verkar ju funka. Shit, vad lortigt det är. Jag tror nog att det funkar om jag typ anställer en städare, tror jag. Oj, jag har ju ingen sån. Jag lägger den här så. Nu sopar han och håller på. Titta här. Är det spyare eller? Va? Snuskigt. I alla fall. Ja, men då fixar han det. Det är ju perfekt. Det blir helt magiskt. Mikael G. Andersson. Vi borde kunna sparka en utav dem. För jag tror inte att de behövs inte så mycket egentligen. Vi gör så här. Vi sparkar han. Oj, så. Förlåt, hörru. Men det finns roliga grejer att göra i livet än att bara gå runt på ett nöjesfält. Det kanske det inte gör, men i alla fall. Och just det, den här har jag på att börja bygga med. Men det hade jag inte råd heller att göra färdigt då, antar jag. Nej. Eller jo, kanske. Nej, det var inte. Nej. Ah, vilket skit. Ah, men shit alltså. Ah, nu börjar jag gå upp i pengarvärde här igen. Det är ju bra. Undrar varför. Kanske för att jag typ fixade det ena park, kanske, jag vet inte. Var är han någonstans? Var är han och sopar? Kan du visa dig? Ja, där uppe. What? Ja, han är här inne. Okej, ja. Okej, ja, det är lugnt. Det är lugnt, du. Oj, nu är jag plus igen. Nu är jag på. Oj, vänta, what? Jag bara damp från 4 till minus 30, what the heck? Men det kanske var för att de betalar arbetarna kanske. Ja. Men ja. Vad kan jag mer göra nu då? Jag skulle kunna göra poolen lite roligare. Typ öppna någon. Ja men bubbelpoolar kan jag ha. Det har jag inte haft. Det hade jag ju sist alltså. Det glömde jag nästan. Hur fixar man det nu då? Du har fått böter. Mycket farliga pooler. Vänta, va? Varför är den här farlig? Kan någon förklara varför den här är farlig? Alltså, jag menar. Finns det inget farligt med det här? Förutom att den här håller på oss. Nej! Nej! Du menar inte att folk har åkt den här i alla fall? Hur kan de åka den här? What? Finns det inte ens någon ingång till den? What? Ja. Skitsamma. Det blir nog bra. Okej, vi fixar det här nu. Poolar. Vi ska ha en bubbelpool. Där. Där. Mycket kostar. 70, jag har 75 kronor. Jag är fattig. Jag är riktigt fattig just nu. Jag vill säga, nu höjer vi priset på burgarna. Det är ett billigt som det är faktiskt. Vi höjer priset där. Så höjer vi priset där. Höjer priset där. Nu kommer folk gå hungriga, men skitsamma. Sånt där kommer hjälpa så mycket ändå, men. Alltså shit, alltså. Det här är inte bra. Är inte bra att förlora så mycket pengar hela tiden. Om man bara kan få lite pengar så kan bygga klart den här åtminstone. Hur mycket kostar en sån här? Det står inte mycket det kostar. 22 kronor. Men det borde jag väl ändå ha råd med, va? Alltså, vad händer? Varför är min park så ovinstsam?
Kan någon förklara det för mig? Kan någon förklara det för mig? Kan det vara för att lustiga huset är för läskigt för barnen att gå i? Kan det vara för att... det är ett fullt spir här, så jag satt folk är kvar? Skulle kunna sänka lönen på arbetarna, men då blir de ledsna också. Det är inte bra. Får se nu. Förlåt hörru. Bara så, det räcker så. Jag skulle behöva anställa fler sopare faktiskt. Men jag, alltså. Om vi omplacerar han behöver städa här med. Men vad är han för det första? Måste hitta han. Ja, han håller nog på för fullt här då förmodligen. Ja, kolla här. Åh, jäklar. Nej, det här är bara skräp. Det här vita är bara skräp. Shit alltså. Åh, nej. Nu, ja, han har mycket att göra här. Ja, jag ska inte störa han. Alltså, shit alltså, vad mycket folk spyr alltså. Nej, inte spya dock. Det är kanske bara papper eller någonting. Det ser inte ut som spya, det ser ut som papper, förlåt. Det här var ju olyckligt, va? Alltså, jag vill bygga grejer, men jag kan ju inte det. Kan inte komma fler in i min fina park. Det är redan gratis. Det här var inte roligt, du. Det här var inte alls så roligt. Kostar de här, då? Eller? Hur kan man ha, liksom... först gratis inträde. Jaha, nej, man kan ju ta trapporna upp med. Det glömde jag. Just det. Så får ni grej med en hiss bara egentligen. En fånig grej tycker jag. Ja. Jag vill ha råd med gångar. Jag har inte ens råd med gångar. Så vad händer? Det här är inte bra alltså. 270 i parken. Kunde varit bättre det. Kan inte sätta en bubbelpool, va? Det kostar inte så mycket. 75. Kostar också 75. Shit. Det här är inte bra. Kan någon ge mig tips på vad jag ska göra? Jag har ingen aning om vad jag ska ta mig till nu. De här kan jag ju ta och placera bort där de ska vara innan, kanske. Det är vad jag tycker. Sätter den där. Tar dig där. Vad den nu heter. Ralf. Sätter vi dig där. Det är lite jobb det här, men det går faktiskt. Det går. Om jag inte har fel. Parkvårdare 1. Nej, du. Vi gör så här. Vi höjer din lön igen. Jag känner att jag var lite taskig mot dig. Lönhöjning. Vad säger du om det? Haha, nu är jag glad. Titta vad glad han blev. Kan promota den här. Men det kanske kostar lite. Ja, det kostar 50 kronor. Ja. Eller 50 dollar. Men det tar vi en annan gång. Alltså, parkvårdare, de borde inte säga upp sig så lätt, tycker jag. Vad gör jag? Ja, parkinspektören står här nere med. Det är inte så konstigt att jag får massa dåligt skit då. Nej! Min parkvårdare. Vem ska nu vårda min vackra park? Ja, anställer en ny bara. Det där är dålig stil, kanske några säger. Men hörni, nu kan ju ni ge ut på riktigt äventyr. Utforska Atlantis här borta. Medan ni ändå är där nere. Eller? Inte? Nej, okej. Okay. Sätter vi här uppe då. Fastän att jag tycker att ni kan kanske vara där nere. Nej, de får åka min attraktion här uppe istället. De gör ingen nytta där nere om man säger så. Minibåt. Hiss går sönder hela tiden. Är hissarna? Det är lite konstigt. De används ju inte så ofta. Jo, det kanske de gör i och för sig. Men ja, skitsamma. Nu har han lagats i alla fall. Det är skitsnabbt att laga grejer alltså.